Välkomna till Perjonsgården. Jag heter Jan Perjons och det här är min syster Birgitta Gift Gundersson. Vi är uppväxta och bor fortfarande här på gården. Perjonsgården är en gammal släktgård, en ny gammal släktgård kan man säga. Den gamla släktgården låg längre söderut i byn och den har anor från 1500-talet. Den nygamla gården flyttade man hit i början på 1800. Och den här stora byggnaden bakom oss är byggd 1889. Så varmt välkomna till Perjonsgården. Då ska vi stiga in i Perjonsgården. Ja, nu har vi då kommit in i Perjonsgården och det här är lilla hallen. Det äldsta rummet kan man säga som har sett likadant ut sen min farfar Perjonsberg Eriksson startade ett etnografiskt museum 1905. Ett av de första museum som startade i Dalarna. Här har vi hans hustru, vår farmor Britta. Museet var öppet från 1905 till mitten av 1940-talet. Och gästboken är mycket intressant att läsa. Mycket konstnärinnor och även ifrån Stockholm som tog sig den långa vägen hit via järnväg och hästtransport. Bland annat Ottilia Adelborg besökte museet och vid ett flertal tillfällen intendenter från Nordiska museet redan 1918. I den här miljön växte min pappa Per Hilding Perjons upp, född 1911, här inne i kammaren. Och hans konstnärsintresse startade tidigt, runt 1926 kan man säga. Per Hilding anvigde sitt liv åt konsten och redan som barn var Per Hildings förmåga att använda sig av färg och pensel tydlig. När Per Hilding var 15 år fyllda växte sig hans konstnärliga lust allt starkare och man kan säga att han vigde sitt liv åt konsten redan då. Ett par år senare, som vi ser här på tavlan, självporträttet vid 17 års ålder, sökte sig Per Hilding från sin hembygd i Dalarna till en konstskola i Stockholm. En privat konstskola, Figge Fredrikssons målarskola. Där han lade grunden till sitt vidare målande. I ambitionen att gå sin egen väg bestod många efterkommande år av att söka inspiration och kunskap både här hemma och i Europa. Och Per Hilding reste och studerade under olika perioder av sitt liv i Italien, Spanien, Frankrike, Norge, Danmark och Finland. Ja, här ser vi ett självporträtt av våran pappa. Vi är 30 års ålder. Och när Per Hilding gav upp jordelivet en vinterdag år 1998, 87 år gammal, lämnade han inte bara ett stort tomrum efter sig. Han efterlämnade också en konstnärlig rikedom till de människor som stod honom närmast. Per Hilding och hans fru Karin och deras barn och barnbarn ville ge Per Hildings tankar, känslor och åsikter ett långt liv. Och strax innan Per Hildings bortgång bildade de tillsammans Perjonsstiftelsen. I stiftelsen finns många konstverk sparade och till ett minne av en stor konstnär med ett lika stort hjärta och förmåga att uttrycka sig i ord, färg och form. Ja, här ser vi min pappa, våran pappa i äldre ålder, när skägget har blivit lite grått. Pappa var ju en självlärd konstnär och under tiden av resande och lärande så tog Per Hilding också korrespondenskurser i målning. Detta fria sätt att lära sig målarkonsten gav Per Hilding stort utrymme för sin egen stil och i många avseenden kallades Per Hilding för självlärd.
I tidningen Aftonbladet skrev man i november 1942: självlärd konstnär utställer i Falun. Av de arbeten han nu utställer fäster man sig särskilt vid porträtt av gamla masar och kullor. Hans hembygd och Dalarnas frodiga, naiva färgglädje lever i hans verk. Här ser vi ett av hans många porträtt. Bland annat den äldsta damen här i byn, Anna Hed, som han tecknade av i 105 års ålder. Ja, här ser vi ett porträtt på vår pappas farfar som han målade av då vid 22 års ålder. Det var gammal farfar som byggde det här huset då 1889. Ja, Per Hilding försökte också dokumentera olika traditioner härifrån Dala-Floda. Och bland annat dansen här nere ifrån den stora festligheten Komitsommarfesten som arrangerades andra helgen i juli varje år. Här ser vi då ett motiv ifrån Valborg sista april som är en väldigt annorlunda firande här i Dala-Floda. Och det är anor ifrån 1600-talet och man klär ut sig på Valborg. Så skrämmande som möjligt med masker och kläder. Det är min pappa själv som har den här fula stora masken. Och som vi ser. Och man klädde ut sig för att skrämma bort olika väsen. Troll och rovdjur och olika väsen då inför avfärden upp till fäboden i slutet på maj månad. Här ser vi också ännu ett stilleben med motiv från olika bygdeföremål. Och det anmärkningsvärda med de här motiven är de här träsnidade hästarna. Och det har visat sig att i Perjonssläkten har vi också då skickliga snidare. Bland annat den här hästen som vi ser längst till höger med den uniformerade ryttaren som är gjord då av pappas farfars far Erik Mats Erik Olsson och den här hästen blev snidad 1836 och blev såld på auktion i våras på Dalarnas auktionsbyrå till ett värde av 356 000 kronor. Det är världens dyraste träsnidar häst. Det visade sig också att hans son, Per Jons-Erik Ersson, som vi såg porträtt på nyss här och som byggde den här gården, var också en träsnidare och har också snidat dalahästar. Ja, nu befinner vi oss inne i ateljén där Per Hilding tillbringade mesta tiden sommartid. Vintertid då flyttade han upp sin målning till övervåningen i stora hallen. Det här är Per Hildings staffli och här ser vi hans olika färgtuber och penslar som finns kvar. Sista målningen vid 87 års ålder som han minns sin morfar och mormors fäboställe. Sällibo som ligger på väg till Björbo. Så det här är målat ur hans barndomsminne. Och den här lilla, det är hans första oljemålning vid 13 års ålder. På sin farmor och farfars, gammelfarmors födelseplats. Det som präglar Per Hilding är ju hans mångsidighet med olika motiv och tekniker. Och det kan vi se här på väggarna. Allt ifrån landskap, fäbomotiv, blomtavlor, porträttmåleri, naket och stilleben. Han var väldigt stolt över sina stilleben faktiskt.
Och de vackraste stilleberna är ju gjorda på 50-60-talet. Det här är också en dokumenterad gammal floda-tradition. En dans som heter Huppleken, som är en mycket gammal dans. Ja, här har vi framför oss en tavla, en mycket speciell tavla som blev färdig 1972 och som Per Hilding kallade mänsklighetens väg. Det är ansikten och personligheter som han har presenterat här. Och avsikten i urvalet har varit att söka utvälja endast en ledande representant för varje slag av ideologi eller avgörande insats inom religion, politik, konst, musik, vetenskap och så vidare. På originalmålningen är varje ansikte placerat enligt färgvärdeskalan så att osjälvisk allmän god person är i ljusaste varma miljön, medan en självisk makt och egoismen placerat i mörkare bunden färg. Revolutionärer har röd dominans och musiken har hög lila, ljusfylld placering. En del ansikten i bildens nedre del är namnlösa symboler för primitiva tillstånd. Här har vi ytterligare ett naturmotiv. Det är från fäboden Floberget och högt beläget på berget och man ser sjön nere i Dalafloda, Flosjön. Ja, nu har vi kommit upp i en trappa i stora hallen. Här var det också delar av museum tidigare. Och idag då är det ett konstmuseum där vi har samlat ihop verk för stiftelsen på den stora väggen. En samling av familjeporträtt. Porträtt på pappa och hans hustru, mamma. Och mig själv och Birgitta, min syster, i flodadräkt. Vi ser också självporträtt av Per Hilding i 20 års ålder. Här är ett typiskt nakenmotiv. Min pappa använde sina nakenmodeller oftast framför öppen brasa eller vid vatten. Här har vi en nakenmodell sittande vid en skogsbäck, en typisk Per Jons naken studie. Här ser vi min pappa, självporträtt, ålder 20 år, med sin palett. Efter ett besök i Madrids konstmuseum, Spanien, där min pappa såg det här motivet av en spansk konstnär som levde på 1600-talet, Valesco. Och där han då gjorde en kopia när han kom hem. Ja, här är också ett par kopior. Mannen till höger, självporträtt av Rembrandt. Den sitter i Londons konstmuseum. Och den vänstra tavlan, familjeporträtt av en fransk konstnär, Chardin. Här har vi också porträtt av Per Hildings föräldrar då, Per Jonsberg Eriksson. Och hans mamma, Mases Britta. Och mannen till vänster är då
Per Hildings farfar, Erik. Tack vare stiftelsen lever Per Hilding anda i allra högsta grad kvar på Perjonsgården i Dala-Floda. Ja, här har pappa hittat ett vackert motiv ifrån Spanien, Andalusien, en karneval på 30-talet. Här har vi bröllopsfotot på pappa och mamma som gifte sig på julafton 1943. Här har han gjort ett telegram till sig själv och sin hustru Karin på bröllopsdagen julafton 1943. Här är ett porträtt av en modell, 80 år gammal kvinna. Här har vi ett fotografi på pappa och mamma när Per Hildings sista levnadsår. Min dotter Emma, 10 år, alltså Per Hildings yngsta barnbarn. Och den 13:e generationen här i byn, Perjonssläkten. Älskar att teckna och måla och kanske, man vet aldrig, det blir en blivande konstnär.